Günther Mårder, Företagarna, vad händer på börsen just nu? Ja, det har varit en stor oro kopplat till dels den stigande inflationen, invasionen som fick panik omedelbart, men som plötsligt investerarna återvänder till marknaden, och vi handlas ju idag på högre nivåer än innan invasionen. Och det där skulle nog inte många ha gissat. Jag tycker inte att det finns en robust återhämtning i den delen av börsuppgången som vi har sett de senaste veckorna. Så jag känner nog en viss oro när vi tittar framåt. Bland medlemmarna i Företagarna, vad tänker man framförallt på just nu när det gäller ekonomi och finansiering? Den överlägset största utmaningen just nu, det är energipriserna och det är drivmedelspriserna. Och det här får ju ringar på vattnet. Vi ser ju dem direkt för alla de som har en hög energikonsumtion eller använder mycket drivmedel i sina verksamheter. Men allt ska ju transporteras, oavsett om det är människor eller produkter. Så de här högre priserna, de återfinns överallt, och vi ser en tilltagande inflationstakt. Nu finns rädslan att personalkostnaderna kommer att sticka iväg när man vill ha kompensation för de här högre ökningstakterna i prisläge i samhället. Och då kan inflationsspiralen vara igång, och den är svårstoppad om den väl startar. Vad tänker folk och företag? Liksom, vill man vara med, och är man beredd att betala högre energipriser för att stoppa Ryssland? Eller hur går tankegångarna? Ja, jag tror inte man resonerar så mycket kring möjligheten att stoppa Rysslands obehagliga framfart i den här invasionen genom högre el eller högre drivmedelspriser. Det är inte den stora frågan i sammanhanget. Många står beredda att göra väldigt mycket, men har svårt att se den direkta kopplingen, även om det är lätt att se orsakverkan här när Ryssland är så pass stor exportör av båda. Högre räntor, vad kommer det få för konsekvenser om det nu blir så att de håller i sig? Ja, vi får ju titta varför förutspår vi högre räntor, och det är ju för att inflationen har tagit fart. Riksbankens mål är att ha en prisökningstakt på ungefär 2% per år. Nu ligger vi på 4. Jag skulle inte bli förvånad om vi inom 2 månader kan ligga uppåt närmare 6%. Tillfälligt drivet av just energi- och drivmedelspriser, men nu börjar annat komma efter. Och det skulle skapa en utmaning, för börjar räntorna stiga, och vi ser redan oron hos fastighetsbolagen, inte bolagen själva, men investerarna i fastighetsbolagen som nu har handlat ner de aktierna. Och det är en signal om att man kanske börjar göra en bedömning om att den här eran som vi har levt i, där pengar närmast varit gratis, kan gå mot sitt slut. Till sist, har du några börstips här i det hårda läget som det är just nu? Ja, men just nu är det nog mer viktigt än tidigare att faktiskt handplocka vilka typer av bolag man väljer ut. Och då skulle jag titta på bolag som har en möjlighet att ta ut prisökningstakten mot sina kunder utan att tappa kontrakt. Och det där är ju lättare sagt än gjort, för de flesta förlorar affärer när man tvingas höja priser. Men vissa har ju måsteprodukter. Sen skulle jag titta på mer defensiva bolag som har en tendens att klara en svagare konjunktur, och där har vi mer av de här defensiva bolagen som säljer måste-produkter och som till och med kan gynnas av ett svagare ekonomiskt läge. Så det finns spännande bolag att ta där ute.